Glimt Sport presenteras i samarbete med Roems Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Karlstad Racket Center. Nu är inomhussäsongen igång. Nya Tingvalla isstadion på Våxnäs i Karlstad har fått tak och blivit en gigantisk inomhusarena. Isarenan kommer att stå helt klar hösten 2022, men det bedrivs redan verksamhet i den då Baltic tränar och spelar där redan. Nya Tingvalla isstadion, vars slutliga namn inte är klart än, har Sveriges största isyta under tak. Det finns en isyta för bandy och så kommer det att finnas två hockeyrinkar. Och tar man bort hockeyrinkarna så kan arenan även fungera för skridskosport. För bandyn i stort i Värmland så var det ett måste att få en hall, annars så tror jag att vi har sporten har dött ut om 3-4-5 år. Där ser man bara väder ute nu då, både igår och idag, regn. Och så får man träna på den underbara isen inne nu då. Så för föreningen kommer det vara ett jättelyft av flera år framåt nu till att börja med då. Ja, det kommer innebära jättemycket. Kanske inte i år, men framförallt framöver. Man kunna komma tidigt på stor bana och bra förutsättningar hela tiden. Jättefint bygge. Skönt att kunna gå in och träna när det är spörregn. Du spelade här flertalet år, men sen spelade du Örebro. Du fick spela in i hall då. Då kände du, ska du tillbaka och lira så vill du vara i hall? Ja, det var ju en säsong ute då, förra säsongen. Så. Men det är klart, det påverkar ganska mycket. Man förlorar lite snabbhet och teknik och sånt där när man inte får träna ordentligt. Och det här med att lira också, inget vatten på isen som det har varit varje år. Ja, det är en jävla skillnad faktiskt. Det är riktigt kul att komma ner på träningarna nu. Alltid liksom. Spelar ingen roll vad det är för väder, så det är skönt. Hur kom det så att det blev Baltic nu då? Nej, men alltså jag känner ju många här och det har väl varit lite småsnack i flera år egentligen. Jag jobbar i Karlstad, eller i Värmland. Jag jobbar på Beijer här och känner väldigt mycket folk i Karlstad också då, så det var ett naturligt steg, roligt steg nu när det blir hall också. Så. Nu har du ett nytt gäng att lira med. Vad säger du om det här gänget då? Ja, men det är ju ett gäng med många nya unga ansikten och det ser bra ut just nu. Jag menar alltså, med tanke på hur länge vi har känt varandra och tränat och spelat och sådär så ser jag att jag ser mycket potential i det här gänget och sådär. Så, ja, men jag tror det kommer bli någonting väldigt bra till slut. Du har gjort det första mål i den här hallen. Den första som gjordes i Globen till exempel, och du har gjort det första i den här hallen. Ja, det är ju kul. Det är ju skitroligt. Det är klart att om 20 år så kanske man kan komma ihåg och skryta för någon att man har hängt första kassen här. Så det är klart det är roligt. Hur är det så här när du har dragit igång säsongen? Det är skitkul, tycker jag i alla fall. Och hallen och allt. Så det är bara kul. Vi har haft nu Vålberg och Rinkbandy som det är hockeybocker. Så det är skönt att komma på stor is och vara igång på riktigt. Det är verkligen. Vad tänker du om, vad har du för någon filosofi på bandyn? Nej, men jag vill ju att man ska äga boll och ha roligt. Hela laget ska ju vara delaktiga. Lite mer passningsspel än åkande kanske. Ja, hur ser du på laget då? Vad tänker du där? Nej, men jag tycker det är bra lag. Bra mix. Många nya, så det tar ju ett tag att lära känna varandra. Såklart, det är ju det det handlar om. Det går ju fort i dagens bandy. Så det ska liksom sitta i ryggmärgen vart din nästa kille är. Liksom. Så det tar ju ett tag. Laguttalen ni har i år, eller vad säger du om det? Det finns stor potential i laget. Många unga, hungriga nya killar, så att det kommer bli jättebra. Roligt. Vi har ju fått många yngre spelare då, som har kommit från olika bandgymnasium och så. Och det som är viktigt är att de inte äldre spelare blir skadade som ska stötta de här yngre. Då. Så att, jag tror att får vi träna ordentligt nu en månad här inne då, så tror jag vi kommer bli klart bättre. Vad ska ni sätta för någon mål då? Ja, men vi har ju sagt topp 8. Det är ju 16 lag i serien, så det är ju liksom, det är varken bra eller dåligt egentligen, men visst, vi tycker ju att det är svårt att veta med många nya och just som serien är. Du har ju lite lag att jämföra med här sedan tidigare år. Vad säger du om årets upplaga till Baltic?
Jo, men det är spännande. Det känns väldigt svårplacerade tycker jag. Vi är många nya, några gamla. Så ja, det är svårt att säga. Men det känns bra i alla fall. Ja, men jag tror vi kommer landa någonstans i mitten. Jag tror att ja, nu i början har det varit lite knaggligt och tungt sådär. Men när vi får ihop vårt grundspel och tänk tillsammans så tror jag det kommer gå riktigt fint. Många bra killar i laget som jävligt duktiga bandyspelare. Ja, vi har sagt att bland 7 av 10 i år, det är liksom målsättningen. Det låter konstigt målsättning, men vi ska bygga lite grann i år här nu då. Och när hallen är helt klar nästa år så ska vi bygga vidare med några spelare. Krydda på truppen och så ska vi försöka kliva upp med lite högre målsättning sen. Glimt Sport presenteras i samarbete med Roems Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Karlstad Racket Center. Nu är inomhussäsongen igång.